Jonas Dotter heter jag och är chef för Ystad konstmuseum. Och det är ju ett konstmuseum som ligger på en bra plats. Det ligger i en konstnärstät och region med ett väldigt rikt konstliv. För Österlenregionen, där bor det många konstnärer. Och det finns en hel del bra rum också för utställningar. Det finns kommunala konsthallar som Tommelilla och i Sjöbo. Det finns också det konstnärsdrivna Körnedala konsthall som årligen arrangerar den väletablerade, numera väletablerade konstrundan i påsk där man kan besöka konstnärer. Och sen finns det en hel del spännande privata satsningar. Jag tänker på inte minst Olsröd konsthall, Galleri Wallner och Rikstolvan. Och allt det här tillsammans gör att det är värt att åka till Österlen om man är intresserad av konst eller nyfiken. Och septemberutställningen som är anledningen för att vi är här idag är en satsning som är gjord av Österlen.se som har bjudit in mig hit tillsammans med Olsteröd konsthall, Galleri Wallner och Rikstolvan. Och det är ett sätt att förlänga säsongen, att man kan åka till Österlen även när det blir höst och se mer konst. Gemensamt för alla konstnärer som är inbjudna att delta i septemberutställningen är att de har en anknytning till Österlen. Vissa bor på Österlen permanent, medan andra kanske har det som ett andra hem och vistas här mer säsongvis. De tre gallerier som har bjudit in, det är alltså Olsteröd konsthall, Galleri Wallner och Rikstolvan, har bjudit in sammanlagt runt 40 konstnärer. Och de kan man då under septemberutställningen kan man hälsa på dem i ateljéerna och träffa dem. Mycket roligt tycker jag. Jag fick i uppdrag att välja tre konstnärer att sitta här med idag. Tre av 40 jätteintressanta konstnärskap. Det var ingen lätt match. Men jag tänkte att jag bjöd in tre stycken som arbetar olika, som har olika tekniker. De är alla inbjudna av olika gallerier och de har kanske också lite olika bakgrund och förhållande till trakten. Jag tänkte börja prata lite med Ann Blom som sitter här bredvid mig. Ann Blom, hej! Hej! Trevligt att träffa dig i det här sammanhanget. Ja, samma. Vi känner varandra lite sen innan. Mm. Du har ju ställt ut på Ystad konstmuseum för ett antal år sedan. Ja. Ja. Du är från Stockholm. Mm. Tillhör de här stockholmarna som flyttat till Österlen. Yes. Mm. Utbildar i Göteborg. Mm. På Valand. Ja. Och sen hamnade du i Skåne på Österlen i mitten av 90-talet. Ja. Och då bosatte du dig här på Österlen. Permanent, ja. Ja. Mm. I nära skogen vid Gyllebo. Ja. Mm. Fram till 2011. Mm. Och 2011 då lämnade du Österlen för Malmö. För Malmö, precis. Ja. Och skaffade ett ateljé där. Mm. Men sen så skaffade ett hus på Österlen. Ja, vi skaffade ett hus i Borrby och jag gillar att ha trädgård. Och jag ville verkligen ha någonting att... Men jag gillar ju landskapet här, det är faktiskt väldigt vackert på Österlen. Otroligt vackert. Mm. Och så vill jag ha en trädgård så att då köpte jag ett litet hus i Borrby. Ja. Mm. Så nu har du två boenden? Ja, precis. För att ett litet hus i Borrby kostar nästan lika mycket som en kolonilott i Malmö. Som jag hade tänkt först köpa. Men tänkte då verkar det bättre att ha ett hus på Österlen i Borrby. Mm. Mm. Och, och du har ju byggt en ateljé också i Borrby. Ja. Jag var och hälsade på dig förra sommaren. Ja. Och då var det ju full gång med att bygga den här ateljén. Ja. Så jag har faktiskt inte sett den ännu. Nej, okej. Okay. Men det var klart förra året, så det var nog 2 år sedan kanske. Ja. Okej, det var det kanske. Ja. Mm. Du som har en ateljé, en i Malmö och en i Borrby. Arbetar du olika beroende på vilken ateljé du befinner dig i? Nej, jag tror faktiskt inte det. Jag har inte riktigt...
Jag tror inte att jag riktigt kan svara på det, men det känns inte så. Men om jag gör det så kanske det är någon annan som kan se det. Jag kan inte riktigt se det. Men, jag tänker ateljén i Malmö, den ligger i Industrihamnen, ja. Och sen så ligger det i Barby. Ja. Mm. Men jag tänker att när du lämnade Österlen för Malmö, ändrades ditt konstnärskap då på något sätt? Nej, det gjorde det inte. Jag har varit inne i samma period och målat ungefär likadana målningar, känns som kanske i 15-20 år. Så att det har jag har inte ändrat mig sedan jag kom till Malmö. Nej, för när jag tänker på din konst så tänker jag just då man tillbaka på de här 10-15 åren. Ja. De här målningarna som du pratade om att du har utvecklat. Ja. Jag tror att det var ungefär första gången du ställde ut den typen av konst. När du ställde ut på Ystad konstmuseum. Det stämmer, eller hur? Så är det. Precis. Mm. Och då tänker jag på att du använder ofta akrylglas. Mm. Som du målar på. Jag vet att du använder kanske duk också. Men ja, det gör jag. Alltså både duk och panor. Men jag har faktiskt gjort väldigt många sådana bilder på akrylmålningar som det heter. Eller akrylglas eller plexiglas. Mm. Så att det är någonting som jag är van på. Så att det har blivit liksom mer och mer. Men jag gillar att jobba med oljefärg också. Jag tycker det är jättehärligt att jobba på duk och panor. Och, För du använder lackfärg på de här, precis. Mm. Och du målar ofta på båda sidor, vilket gör att det blir lite, skapar ett djup i målningarna. Ja, och de kräver liksom att jag är tvungen att ha dem ligga ner på. Akrylglaset kräver liksom en helt annan måleriteknik. Mm. Så att de måste ligga ner för att färgen har ingenting att fästa på. Alltså. Mm. Så de ligger på golvet när du målar? Bord eller golvet. Och de har de inte växt också lite genom åren? Ja, jag har gjort några jättestora och då är det golvet som gäller. Och knäskydd. Mm. Och jag tänker på motiven. Mm. Där tänker jag att det är liksom skog, det är mark, det är rötter, jord. Mm. Mm. Du använder jordfärger, trästammar, vattensamlingar. Mm. Jag tänker att du har ju bott vid skogen. Är det därifrån du har hämtat inspiration? Absolut. Först tänkte jag att det är som en blandning av alla landskap man har vistats i som barn eller som vuxen eller som tonåring. Men när jag går där och tar en promenad runt där i Gyllebosjön så tänker jag, men oj då, titta, det där känner jag igen. Från mina målningar, det där känner jag igen. Så att jag har blivit otroligt påverkad där. För det är en väldigt speciell miljö runt nu, sjön framförallt. Mm. Det är väldigt vackert. Mm. Ja, det är det. Alltså jag är inte speciellt intresserad av att liksom avbilda ett konsekvent eller logiskt landskap, utan det är ju mer som minnesbilder eller som blandade synintryck och känslolägen på något vis. Så att jag vill ju att de ska vara inkonsekventa och att man ska gå vilse i dem. Så att det är min ambition. Mm. Mm. Fint. Vad är det du kommer att visa i... För att du ska göra en utställning nu i din ateljé. Ja. Vad kommer du att visa i ateljén? Tre av de målningarna. Ja, men så blir jag. Jag har faktiskt... tre är lite äldre och de har faktiskt tillkommit här i Borby. Men jag har visat dem i Malmö. Och jag hade en svit på fyra, så en blev jag av med. Så har jag tre kvar. Så jag har två sådana som jag... Ja, men jag och sen de andra... Alltså, håller jag på med nu? Så är det. Du håller på att måla för fullt? Ja. Ja. Spännande. Ja, så jag har alla målningar kvar på ett annat galleri som jag haft i utställning nyligen. Mm. Hur känns det när man gör en utställning i sin ateljé? Blandat. Det är... det beror faktiskt på vem som kommer. Jag har ju varit med på en gamla konstrundan, alltså på påsken, och det hade ju sina sidor. Där får man alltså in folk som inte är så intresserade av konst, de är mer intresserade av att göra utflykter eller någonting sånt. Och då är det påfrestande. Men om någon kommer som verkligen är intresserad, som tittar på det man har gjort och som är nyfiken, då är det ganska trevligt. Många är väldigt nyfikna, framförallt för förra året då, på den här som kom.
de som kom skilde sig faktiskt rätt mycket från det jag var van vid från de här. Jag har bara ställt ut den andra rundan 3 gånger. Första gången tyckte jag det var kul och de andra 2 gångerna hatade jag varenda sekund. Faktiskt. Men det hade varit så att det har kommit någon som är på en utflykt och kanske inte så intresserad av konst, men lämnar din ateljé och har liksom, och du känner att oh, jag har sått ett litet frö här. Nej, jag känner mig inte pedagogisk. Jag tänker att det blir inte. Utan det är liksom en inställning personen i fråga har från början kanske. Mm. Att de tycker att det är kul att titta, eller de kanske har valt mig eller så. Men märker på folk om de, alltså man kan ju titta och titta. Mm. Man kan titta utan att se och man kan se utan att alltså bry sig. Mm. Men jag tycker nog att de här som kom på förra september, att det var en publik som verkligen var uppriktigt sagt intresserade. Mm. Så det var jättemånga kul samtal. Och då är det inte jobbigt, annars är det jobbigt, annars känner man sig lite bestulen. Om det kommer in människor, jag kommer förra gången, alltså just det här på påskrundan, då kunde det komma en hel busslast. Jag ramlade in 40 personer i ens ateljé. Och de kanske mest undrade om man kunde få gå på toaletten, eller jag vet inte vad de tänkte. Men sånt känns, alltså det känns inget vidare. Mm. Ja, men jag tänker att man är lite utsatt som konstnär att möta publiken direkt. Ja, ja. För att ofta har man ju en gallerist eller en konsthall eller konstmuseum som ett skydd, den här mellanhandeln. Liksom. Ja, jo, men det är klart. Man får känna efter om det funkar eller inte. Så att, men du var med förra året också? Ja. Mm. Du tyckte att det kändes bra då? Ja, den publiken var annorlunda. Alltså just att de var intresserade. Och det märker man liksom. Det är en stor skillnad. Mm. Jag tror att om man kommer till din ateljé och ser dina målningar i år, så tror jag att man kan bli intresserad av konst. Även om man inte är jätteintresserad när man kommer in. Ja, kanske. Får vi se. Mm. Tack Ann. Tänkte Elin-Maria Johansson. Mm. Du är inbjuden av Galleri Wallner. Ja. Och du är från Norrland. Det är jag. Flyttat långt. Men du rörde dig via Stockholm, för du utbildar där på Kungliga konsthögskolan, ni utbildade på samma skola, va? Nej, förlåt. Ja, förlåt. Mm. Och sen så flyttade du till Skåne för ungefär 10 år sedan. Ja, precis. Och däremellan också hunnit bo i Berlin. Mm. Och sen hamnade du på Österlen vid Vemmelöv, där du bor nu. Mm. När jag tänker på din konst så tänker jag på film. Jag tänker på stora rumsliga videoinstallationer. Platsspecifikt arrangerade beroende på vilket rum du befinner dig i. Och jag såg den utställning i Malmö på Galleri 21 för ett tag sedan. Och det var stora projektioner och de överlappade varandra. Och det var väldigt stämningsfullt att gå in där. Där ljudet också har en stor betydelse. Det var som ett rörligt collage med bilder som man kunde läsa ihop på olika sätt. Och jag tänkte liksom jorden, rymden, universum. Det som är inuti en och det som är utanför en. Känner du igen dig i den tolkningen? Ja, jo, det gör jag. Jag tänkte att det sägs ju att många konstnärer flyttar till Österlen på grund av ljuset och landskapet. Hur påverkas din konst av den platsen där du bor? Alltså, den påverkar ju på ett sätt ganska mycket som jag... Alltså jag jobbar mycket utifrån att jag observerar den miljö jag befinner mig i just nu. Alltså jag är ganska betraktande i min arbetsprocess. Låter saker och ting bli betraktade, lite som att man sitter ute och tecknar av ett landskap. Det är en del av min arbetsprocess. Och det kan ju vara att jag är ute, och, alltså ute med kameran, men det kan också vara att jag bara är ute. Så det är klart att det påverkar mig vart jag bor någonstans. Det gör det i allra högsta grad, skulle jag säga. Men sen kan jag ju säga att jag har ju, alltså mycket av det materialet som jag använder mig av är ju sånt som jag inte bara har liksom observerat och filmat här, alltså i min boendemiljö, utan det kan ju vara saker när jag är ute och reser eller ifrån arkiv och sådana saker också, så att det inte
enbart. Men vardagen spelar stor roll i min konst, det gör det. Vardagliga skeenden. Hur ser din arbetsprocess ut? För jag tänker att jag tror att jag, det jag har sett av det så kan man liksom se det är som att det är väldigt att filmerna de kan ändras och klippas om och göra sånt till nya verk och skapa nya berättelser. Hur ser din arbetsprocess ut? Ja, alltså jag tror att det är lite grann som att jag ibland kan jag känna att jag jobbar på som att jag målar om samma målning, alltså, eller att jag klipper om samma film. Att jag tar alltid vidare den förra slutade på något sätt. Och att jag, visst jag kan se vissa saker är färdiga, de rör jag inte längre liksom. Men att samma motiv kommer hela tiden tillbaka, det gör de mycket. Och jag återanvänder mycket material som jag jobbar vidare med liksom, det gör jag. Absolut. Så att, och att jag, min process är ganska mycket den där som du beskrev, en slags collage-teknik. Att ibland kan det kännas som att jag har lagt ut ett stort collage och sen ska jag pussla. Liksom. Alltså det är en slags pussel, intuitivt pussel för att få ihop de här bitarna som jag inte riktigt vet vart det ska landa i själv heller. Utan det är mycket intuition och för att skapa liksom den där stämningen som jag har som ett frö inombords då, liksom, att det är den som styr lite grann liksom, i processen. Jag tänker att ljudet är ganska viktigt också. Samarbetar du med... Ja, jag samarbetar med en ljudkompositör, Michel Wenzer, som vi har liksom en nära dialog under processens gång. Och han får titta på material och så kan han börja göra lite utkast och jag gör lite utkast och så lägger man till saker och sen så när verket är liksom någorlunda färdigt så liksom komponerar han stycket till. Men det är ganska flödigt i början av processen. Och det spelar jättestor roll att det är ljud med. Det är det. Mm. Jag besökte dig förra året på septemberutställningen. Jag vet inte om du kommer ihåg det. Vi kom så där klockan 5 precis. Tänkte hoppas vi hinner och träffade dig ute i trädgården. Det var väldigt det var väldigt fint att komma. Du var där, tog emot oss i trädgården och vi fick gå in i din ateljé och sätta oss i en soffa och du satte på filmen med ljudet och sen lämnade du ateljén så fick vi sitta där. Och det kändes väldigt lyxigt att ha den här ateljén för sig själv ett tag. Jag tänkte lite på det att det här var ju före pandemin. Nu är det kanske lite mer vanligt att man får beställa tid och vara ensam. Men det var väldigt fint. Vi hade en väldigt fin stund där i din ateljé. Och jag tänker att när jag såg utställningen du hade i Malmö så var det ju också ett mycket större rum där du arbetade med... Liksom, men hur gör du i år? Vad ska du visa i år? Blir det film? Ja, det blir det faktiskt i år också. Nej, men nu, jag är mitt i en ateljéprocess inför en utställning som jag har. Jag har en utställning i höst i Örebro och sen har jag en större utställning på Ebelingsmuseet nästa sommar. Så att just nu är jag liksom i begynnelsen av en arbetsprocess skulle jag vilja säga. Så nu håller jag på att testa saker och ting rumsligt som då ska funka i ett ganska stort rum. Men min ateljé är ju inte speciellt stor. Så att det som jag gör det är liksom att jag bygger upp då så här prototyper av den känslan jag vill åt. Liksom, och testa saker rent rumsligt, hur det kan funka. Så man kommer in i det i min ateljé just nu. Så det är egentligen inget färdigt verk, även om på ett sätt visst man kan läsa det som ett färdigt verk. Men för mig är det i en arbetsprocess. Men jag bjuder på det. Och det är väl det som jag tycker också är, alltså, som du sa också, det här med att man bjuder hem folk i sin ateljé. Jag tycker från början var jag så här, när Thomas frågade första gången, jag bara... Nej, det där vill jag nog inte riktigt vara med om. För jag tycker att min ateljé är verkligen mitt privata rum. Alltså i en utställningssituation, då är man ju i det här liksom neutrala rummet. Då är man ju safe. Men det är också det som är
triggande. Alltså det som ändå, jag känner så här, lite rädd, lite osäker inför att släppa in folk så nära, så är det också därför jag tackar ja. Och då våga också vara i den processen. Men så här är det i min ateljé just nu. Liksom. Att, så det är utmanande. Och jag hade också mycket fina möten förra året. Så det var en positivt... alltså, det var bättre än vad jag hade förväntat mig på ett sätt. Liksom. Sen hoppas jag att det kommer liksom, att fler folk får reda på det och vet vad det är för någonting. Att det får vara... Och samtidigt skönt att det är i den här lite mindre skalan. Liksom. För jag har ju också varit med på påskutställningen och varit i den Sverige. Och då, visst, man kan ha jättefina möten där också. Men det är någonting med den där stora massan i mitt lilla rum som blir en svår clash. Faktiskt. Ja. Spännande. Ja. Tack. Takao Nomiyama. Ja. Du är inbjuden av Olsteras konsthall. Ja. Ja. Och du är född i Japan. Ja, jag är född i Japan i Temir norr om Tokyo. Där är en bondfamilj som sysslade med kanske 20 generationer med hampa och silke. Oh, spännande. Och sen flyttade du till Sverige 1979. Ja, via södra Europa. Målet var att bo i Frankrike, men det gick inte. Det gick inte bo i Frankrike? Nej. Ja. Så sen hamnade i Sverige. Ja. Vet du, vi har bott i Sverige ungefär lika länge. Jag flyttade hit 1980 från Island. Du utbildade i Stockholm? Ja, 94-99 i Konstfack. Ja. Textil. Hur länge har du bott på Österlen? Sen 2006 i permanent. Sen vi hade som sporadiskt sommarhus mellan 2003 och till och med 2006. 3 år. Ja. Och sen tog ni steget? Ja, stora steget kan man säga. Syns det bra? Ja, verkligen. Så kan man säga, man kunde klippa bort från Stockholm och sen titta neråt. Så tänkte jag då. Så här, Berlin och eller Paris och Köpenhamn. Och, det är ganska mycket saker som hände. Eller händer nu även. Så det är trevligt. Bo närmare kontinenten. Du arbetar i textil främst. Ja. Och om man tittar på din hemsida så finns det 2 spår man kan titta på där. Det finns 1 spår som är design och där har du gjort mönster till tyger och filtar och brickor och så. Mm. Så utbildade jag. Så det är konstfackstiden då jag lärde mig möjligheten att trycka, screentryck och det sen reservage och alla möjliga färger i. Men sen jag fastnade till sist. Enklaste kan man säga, det som jag kan inte tänka, eller jag vill inte göra mitt liv svårare. Så mitt försök är alltid så här, hur man kan leva enkelt. Så då jag valde akramin, enkla tryck. Det är också så här, jag tycker om det grafiska. På grund av, jag tycker om så här, Paul Klee och eller Ben Chan, eller så här, det är vissa konstnärer som jag har tittat eller studerat autodidakt som tror jag påverkat det hela. Så det jag försökte var det enklare. Då var det tryck och sen akramin. Och då var det tryck på tyg då? Ja, tyg. Sen hela process. Så jag har nästan aldrig frågat i början någon produkt eller bruksföremål som andra företag eller andra personer ska komma in. Men sen blev det senare. Jag har jobbat ganska länge nu en företag i Öland, i Färjestad, som gör brickor och så. Sen mitt mål var enkel och kanske 1 mönster per år. Och så blev det inte, mycket mindre. Så jag tror jag har gjort 11 mönster efter Konstfack.
Sen jag stängde företag nu 5 år sedan. Så nu är det ja, konst. Då kom vad jag håller på nu fram, kan man säga, som jag har hållit på ganska länge samtidigt. Från konstfackstiden, sen vissa lagning på kläder och sånt ännu tidigare. Som, kan man säga, någonting som ingår i vardagen, att laga, eller lappa och laga. Du började, förstår jag rätt, du började med det för 5 år sedan, att göra det mer, eller? Ja, mer typ yrkesmässigt, ja, kan man säga. Ja. Har blivit... Jag har tänkt på det, vi har ju inte direkt träffats tidigare mer än så här hej hej. Att helt plötsligt så börjar jag se massa bilder på saker som du har gjort. Jag har inte sett det så mycket förr, men nu på sistone, vilket gjorde mig väldigt nyfiken på det du gör. Och du har under de senaste åren utvecklat att arbeta med en japansk teknik som heter sashiko. Ja, lagningstekniken. Själva verket är sömnad teknik, inte broderitekniken. Nej. Så den är så här, forstjung. Och den är använd för lappa och laga, så här, förstärka materialet för att, kan man säga, göra vinterhalvåret varmare i egentligen i hemmet och speciellt i sängen. Så när folk ska fattiga eller snurigt område som inte hade så bra och material och så. Så det är egentligen de områden som bara kunde odla hampa, inte bomull. Sen de områden som bara kunde köpa lump, trasor som är handelsvara, även som har varit i Sverige, lump försäljare tidigare. Och den fortfarande finns. Så man kan köpa lump och trasor på flera open market i Tokyo eller hela Japan, kan man säga. Där är min nuvarande konstmaterial är. Och jag började samla de materialet, sen medvetet började köpa in, alltså, jag tror andra året i Konstfack, eller tredje året, 1996, då började jag små påsar hem, kan man säga, och lappa och laga. Så bara de sakerna under tiden som jag jobbade som är designer och, kan man säga, hade företag för då jag stoppade i lådorna, så det är nästan ingen har sett det. Första gången tror jag visade såna 2015, när Hemslöjd i Malmö frågade mig om jag kan göra workshop på Sashiko då. Då jag tog några sakerna som jag har lagat och visade. Spännande, och du har på dig lite saker ja, som du har... Ja, alltid. Eller det, jag alltid. Jag har inte så mycket kläder med mig. Så du behöver inte det? Nej, ja. Så mitt sätt att försöka leva enkel också. Så jag måste praktisera det, faktiskt. Så det har blivit inte köpa. Inte slösa. Och sen, ja, idén är tingens livslängd, tänker jag ganska ofta. Så hur man ska förlänga det och återanvända saker och ting. Så jag håller på även så, gårdagens mat till lunch, det är en sak. Sedan använda recycle, så, alla trämaterial och sånt, och laga. Renovera huset, det är samma sätt, så att man ska försöka köpa lite som möjligt. Den håller jag på. Så det, jag tror det är sån här lifestyle. Det är också sån här lifestyle och sen här country living och allting. Jag tror har börjat passa in i det. Och speciellt de senaste 3 åren, då
någon slags swing av, så här, av lappa och laga idén om så här, eller enkla och sen man ska använda vad man har hemma och så. Ja, man äntligen började förstå att vart vi är på väg med vårt klimat. Så, och jag har sett att du har gjort ganska så här, ihopsydda, typ som lapptecken. Är det det du kommer att visa på? Ja, jag kommer att lapptäcke, små bitar. Så jag har lite olika projekt när jag jobbar. Då kanske 16 gånger 16 centimeter eller 17 gånger 18 och så. Tills kanske just nu jag håller på en sängtäcke. Den är beställningsjobb, men den är 2,5 meter gånger 2,5 gånger. Och den är en man som har byggt och fixat japanskt rum i Zürich i Schweiz. Men jag har sagt att jag kan inte leverera i 6 månader och så. Så han väntar nu 2 år. Så allting vad jag gör är ganska lång process. Hantverk tar ju tid. Ja, men samtidigt... ja, det kan man säga, teamfördelningen av livet, tror jag, vad jag gör. Så renovera hus och sen, jag är kampsporttränare, så den träningen. Och sen kan man säga, nu har vi blivit lite tygkonst med lump och sen trasor. Och sen den tekniken, enkla teknik, men det tar tid i alla fall. Så jag vill inte få hasta. För att det alltid blir fel. Sen, ja, man blir lite bättre av att göra fel, och speciellt huset. Och den påverkar också till mitt handarbete. Sen ständigt telefonsamtal med min mamma och frågar tekniken. Så hur det finns olika, även enkla typ forskning. Men ändå, ibland jag måste fråga hur min mamma har gjort. Och så. Det är ganska intressant när en kvinna gammal men har gjort ganska mycket kimono. Och även sydde våran när vi var små, då är det hon sydde allting. Så det är ganska mycket, så här, relation till mamma och så här, minnet och så den tiden. Kan man säga, gå tillbaka nu. Jag är 69, så det går tillbaka till kanske 65 år, eller 60 år gamla minnen som kommer fram. Och den är ganska trevligt att jobba med, kan man säga. Speciellt jag jobbar med händerna. Sen min mamma sett och gjorde. Sen jag tror det, kan man säga, som jag var liten, så mina ögon och nu vad jag hanterar mina matt. Material som typ 1970, då hon brände allting. Typ, ja, hon brände alla material som jag köper nu. Hon tyckte det var i tiden, så passé. Så hon gjorde det. Ja. Då byggde de nytt hus. Då, jag tror att de brände ganska mycket, så enligt min syster. Hon såg det, hur de brände upp allt. För att nya huset ska komma upp. Och nu tar du på något sätt vara på det minnet. Ja, intressant det. Hon frågade mig så här. Vad håller du på? Köpa lump igen? det är något. Hon fattar inte. Jag tror inte hon fattar riktigt. Vad jag håller på egentligen. Men fint att hon kan lära ut teknikerna till dig. Ja, det kunde hon. Och jag fick lära mig mycket av det faktiskt, hur man ska se. Med den här japanska traditionen som möter Sverige och Österlen, påverkas du på något sätt av det faktum att du bor här? Ja, landskapet faktiskt. Eftersom jag är växt upp i huset, precis som man börjar säga, varget som är 800 höga meter och så, sen bambuskog bakom och sen alla brandskog kring
Ja, det är lite sagolikt just nu. Jag tänkte inte så när jag var små. Men varje gång när jag åker med, så bjuder in några kompisar och sådär. Så de alltid sa, hur kunde liksom, folk kan lämna just här? Så. 23 familjer då, nu 5 familjer kvar. Så är det, så urbaniserat till stora städerna. Och så. Men några familjer kvar, där är bland min familj. Min mamma och min bror bor där. Det är faktiskt sagolikt landskap. Sen när jag flyttade hit 15 år sedan och jag gjorde ett verk och lagade trasiga tyg, då använde jag som det avtryck av landskapet där jag bor, det utanför Gisruv. Har ju fältet och sen små vägar och så. Den verkar just nu hänger i Stockholm. Ja. Och den är sådana minnet av min stad. Hur jag skulle jobba med materialet. Sen kommer in alltid sådana färgform som jag lärde mig i konstverk. Och tekniken då. Sen vad, vilken teknik ska man använda? Så då inte bara kan man säga, enkla förstung. Då är det efterstung och sen lite andra tekniker. Jag tänkte du sa att du också var kampsportstränare. Ja. Finns det någon likhet i liksom, arbetet att vara kampsportstränare och att vara konstnär? Jag tror den största likheten, kan man säga, viktigaste är disciplin, tror jag. Man måste träna. Och helst varje dag. Så jag har såna vardagsträningar för somnad. Såna 4 rader varje dag. Såna varje dag. Det säger jag till också min kursdeltagare. Så när jag lär ut såna en teknik som kallas unshin. Hur man ska flytta norr på tyget. Med de 4 fingrarna. Och den process och min kampsportträning som är upprepas hela tiden. Träna, träna, träna. För att göra, precisera saker och ting. Sen jag, speciellt min stitch, liksom, när jag syr, jag gör ingen markeringar. Så det där är lite annorlunda än de andra, tror jag. Ganska många använder linjär, pennor och skissar ganska mycket. Men jag tror jag har lärt mig med såna här kalligrafiträningen, det betyder när man får E4 eller E2 bit papper. Sen man har redan olika linjer, man kan dela, kan man säga. 4, sen 8 eller 16 eller 32 och sådana grejer som jag har lärt mig från när jag var liten med kalligrafi plus träningen under 4 års tid i konstfack, eller 5 år i under konstfackstiden. Jag tror den sitter i, sen måste jag öva, tror jag. Så den övningen är jag gör fortfarande. Mm. Så. Ständigt pågående processer. Ja, men det är första gången du öppnade upp din ateljé för publik, eller? Du var inte med förra gången på... Nej, men jag har varit under påsk. Du har varit med där? Ja, då öppnade jag. Och jag har alltid haft min såna fysiska aktivitet där. Så jag har alltid suttit. Men sen ju, jag hade haft början... Sen 15 år sedan, då 5 års tid, jag hade butik. Så under 5 års tid, de kunderna alltid kom tillbaka. Och jag tror, skillnaden från dig, tror jag, mitt mål var från början när jag fixade garage till studio och träningslokal. Det var ju för folk, inte bara för mig. Så liksom, kampsport, då kommer ju från Italien. Från England och Tyskland och Finland och Polen. Folk kommer och sen stannar i lägenheten där vi har sen varken in något att träna. Sen övriga tiden när jag har något
sådana pop-up eller Sashko-workshop och så, då är det folk kommer. Så det, platsen är inte bara för mig, så även för de andra. Och så jag tror den storleken, 6x9 meter, passar ju till den typen av aktivitet som jag håller på. Så det, jag tror där kan man kombinera, tror jag, privat och offentliga. Och det som vi har i hus där, så om jag tycker inte någonting, då jag springer in sen. Jag ser någonting sen, jag inte kommer tillbaka så, tills någon kommer bara du, kör iväg. Kommer det har varit så. Kommer du att sitta och arbeta i ateljén under tiden? Ja, det kommer jag göra. Ja, denna gången. Jag kommer att fixa. Jättespännande hörni. Har ni några frågor till varandra? Känner ni igen det här med disciplinen som mål? Ja, verkligen. Det gör jag verkligen. Att det är väl det som kanske är det viktigaste i ens arbete. Det är att det är en kontinuerlig rörelse. Ja, det, alltså att man, det tar liksom aldrig slut. Liksom. Och att även om man kan då försöka perioder att men nu ska jag vara ledig. Så det funkar inte för mig i alla fall. Att vara helt ifrån det liksom. Och att det kan vara, jag har ofta att jag står liksom 2 timmar och bara tecknar i ateljén. Alltså helt, inte ska bli någonting, utan jag står 2 timmar och praktiserar teckning då. Som jag egentligen inte använder i min utåtriktande konst, men det är en jätteviktig del för mig i min egen process liksom. Så, och det är väl det som man, när man får frågor utifrån eller kan också höra från sina föräldrar eller så här, vad man gör hela dagarna liksom. Jag jobbar. Alltså det har alltid varit svårt att förklara det för omvärlden, hur man spenderar sin konstnärliga tid. Om det inte är inför en utställning eller inför någonting, utan att den där tiden mitt emellan liksom, som faktiskt är bara ett liksom praktiserande då. Så mitt fall är ganska viktigt att inte göra 100%. Så varje gång när jag går in i studio, eller även jag har kanske 3-4 olika, så familjen säger jag äger hela huset och så. Men just slutet av dagen eller så, det är ungefär 80% eller 90%, inte 100%. Sen ofta är jag börjar den resten på nästa dag. Sen så fortsätter jag. Så jag har ungefär alltid 10 olika projekt som jag sa tidigare. Kan man säga 16x16 till 2 meter. Och den varierar beroende på vädret och sen beroende på vad man har tid idag och så vidare. Sen jag tror det är olika process som är för mig är väldigt intressant. Hur man ska attackera, sen hur man får feedback själva. Det är därför jag valde att inte jobba, till exempel efter konstfack. Så jag vägrade, eller jag har sagt till mina kompisar, ingen H&M, ingen Gudrun Sjödin, ingen så textilföretag istället. Jag vill göra det hela processen själva, så jag har gjort det. Och det blev ingen stor ekonomi. Men mitt fall, jag behövs inte gå till postkontoret och dela brevet på nätterna. Och det kunde jag. Så det tror jag. Det är också en styrkan. Sen, jag tror det där är något sätt man måste våga, tror jag nu. När jag frågade av någon så här, hur jag kan leva på det viset. Ja. Folk brukar säga att jag skejtar vidare på livet, men kanske så är det inte. Ganska mycket planeringen och sen disciplin och så olika sakerna som kommer in, tror jag, så att klara sig. Det är första hand. Men sen vad som resulterar, vad det blir någonting, jag tror man kan inte räkna med från början. Det där tror jag, det är samma
sätt att jobba vidare. Sen kommer. Så den processen är för mig väldigt intressant. Sen även nyfiken på andras konst. Så. Anna, du arbetar du med, är du med ett verk i taget eller har du också flera pågående processer samtidigt? Nej, jag har nog många målningar på gång samtidigt. Fast i och med att för mig känns det mer som att jag går in och ut ur min verksamhet liksom, mellan privata och eller alltså det vanliga livet utanför ateljén. Jag tänker liksom inte på när jag går emellan det, eftersom jag har ju en ateljé utanför huset, alltså utanför lägenheten i Malmö. Och dit går jag varje dag. Så att jag liksom, och hemma är jag hemma. Mm. Där går det liksom inte, och där har inte jag någon plats. Så det går inte. Men nej, så att det skiljer sig på det sättet. Mm. Kommer ni att kunna ta del av någons annan sorts konst under septemberutställningen? Ja, vi satt och pratade om det innan, att det är ju, man är ju alltid jättenyfiken på så här, oj vad kul, nu är det så här 40 konstnärer som har dörrarna öppna. Så hinner man ju inte springa på andras. Men jag gjorde det ändå lite förra året. Satte min son och vaktade min utställning. Ja. Så att jag tänkte att, men det, och det kan man ju också prata faktiskt om allihopa, att man kan ju ha en sån runda ihop liksom. I Malmö finns det något, inte motsvarande, men det är bara en dag, Malmö Open Studio. Och då har de gjort så att, och då är det liksom stora ateljéhus som är öppna. Men då är det så att dagen innan så kan man anmäla sig till en buss. Så ja, åker man liksom runt till varandra. Va? Ja. Så att det var väl ett sätt att lösa. Men jag har aldrig gjort det en gång. Det är lite längre avstånd på Österlen tänkte jag. För ja, jag var ju runt förra året. Då fick man liksom välja en del. Ja. Om man ska vara en dag, en del av regionen. Precis. Ska vi höra om det är någon från publiken som har några frågor eller någonting att tillägga? Någonting att dela med sig av? Ja, ett tips till konstnärerna är ju att mitt i den här veckan är lite lugnare än helgerna. Då kan ni göra era rundor kanske. Ja, förstår. Det gäller att vara hemma om någon kommer och vill hälsa på mig. Ja, det är lite knepigt. Får man ha en vikarie? Ja, men det går att tänka på att Kommer ni att kunna jobba någonting under den här veckan med er konst då? Eller det kommer att vara fokus på att möta publiken? Nej, jag tycker inte att det går. Jag får jobba. Lite grann. Just det. Vad jag gör är så här, bara sy. Så vad som helst. Precis jag gör på flygplatser när jag reser. Så det är ganska många verk som jag ska ställa ut också, gjort på Zürich Airport och sen Köpenhamn mest. Sen Hamburg och sen Rom, Savona och sen olika ställen. Så den också en process som jag håller på. Så att det som är det, kan man säga, ganska bra material, textil, som man kan bara stoppa i och ta med. Du kan jobba lite var som helst. Ja, till skillnad från Anna som måste ha ett golv och en material. Precis. Fråga. Vad sa du? Momi, ja. Du kommer alltså arbeta under veckan? Ja, jag kommer att se. Sen jag tror det besökare också delta i det där momentet som jag håller på. Och man prövar själv? Ja. Jag kommer att ha material, så en del. Bara jag gör ingen annons, eftersom jag vet att nu om jag gör annons, ni kan komma med jeans och köttor och så, då blir det kaos. Så det gör jag inte. Men folk kan komma, speciellt tekniken, den där unskin-tekniken som kan göra 20, 30 eller kanske uppåt 50 sting på en gång. Och det ska jag undervisa. Ja. Den är lite
speciellt med sashiko när tygeterna är inte så tjock. Ja. Ni andra? Hur tänkte du? Absolut inte. Ja, jag tänker att jag ska göra det. Jag har liksom lagt en del av min process till att kunna sitta och jobba med den här veckan. I ateljén då? Ja, jag är i ateljén, men jag har ju också, alltså min ateljé är ju på liksom vinden av mitt bostadshus. Så att jag har liksom en arbetsstation i mitt bostadshus också där jag kan försvinna iväg. Det som är lite svårt för mig, jag kan arbeta en del i min ateljé, men dels så kommer det besökare så vill jag ju både kunna ha, alltså det är ju mörkt i min ateljé och ljud. Och det kan vara lite störigt att jag är där uppe och jobbar då samtidigt. Sen tycker jag också att det är fint, alltså som du har ju den typen av liksom där konkreta att man sitter där. Alltså det är så inbjudande till samtal liksom. För det är egentligen därför man vill ha sin studie öppen, för att få igång det här samtalet och möta sin publik själv som man inte får när man ställer ut på ett galleri. För ett galleri sitter ju någon annan och tar emot de samtalen. Så att det har också tänkt att jag ska vara lite mer sån. Även om inte jag kommer att sitta och sy, men jag har andra saker som jag kan sitta och klippa i. Ja, ja. Jag kan klippa. Så, ja. Jag klipper sax ja. Jag. Och teckna kan jag också, kanske. Ja. Ja. Någonting mer som ni har? Annars så kan jag ju berätta att det finns ju då information om var de här tre konstnärerna och alla de andra, vad är det, 37, var de bor någonstans och hur man hittar dit. Det finns på hemsidan österlen.se. Det finns bra beskrivning och då även information om alla vilka de andra konstnärerna är. Och jag kan varmt rekommendera att jag är jättenyfiken på att besöka er ateljé och se vad ni ska göra och även andra. Och som sagt, jag var runt lite grann förra året och det var väldigt spännande. Så ja. Tack ska ni ha. Mm. Ja. Tack. Tack.